Skitbra! Det där. Så, ja, så kan det... Så kan det låta när det jammas i Rottne i Småland. Ja, men det där lät ju riktigt, riktigt, riktigt bra faktiskt. Så ja. Har ni den där den ni jammade på studioversion, så kan man sätta in det och synka. Ja, precis. Nej, det är lite så här vi skriver våra låtar. Det kan ofta vara ett riff som sen blir ett jam som sen struktureras upp som en låt. Okej. Okay. Jag spelar ju, vad heter låten du skickar? Nu är det ju någon vecka sen. Kan det vara Delvit? Det kan nog vara den, ja. Jag spelar ju den i radion och den var ju faktiskt många som tyckte om. Ja, vad kul. Så ja, den går faktiskt nu på våran non-stop-lista. Ja, det var kul. För det är ju typ en låt som kom på sånt här sätt. Att vi satt och jammade, jag och pappa, som vi gjorde nu. Ja. Och så bara kom, det riffet kom. Och sen så bara, fan, det låter coolt. Och jag tror nästan vi gjorde det innan vår egen skapare, just det riffet. Och sen så när vi skapade bandet så hade vi ju direkt inga låtar eller sådär. Så att jag la fram det riffet, jag har det här. Alltså, hängde ju han med, för han har ju hört det tidigare liksom. Och, ja, men fan, det låter coolt. Så skrev vi en brygga på det och sen en refräng på det. Och sen så blev det första låten på vår första platta. Mm. Vem är det som sjunger i ert band? Det är Daniel, heter han. Okay. Och han bor också här i Krokarna i Rottne, heter det. En liten ort utanför Växjö. Ah, coolt. Ja. Men jag tänkte... Jag har inte gjort någon presentation av bandet i sig. Vill ni presentera? Ja, men det är jag och Lars som, och Daniel då, som sjunger. Ja, du spelar trummor och jag gitarr och bas. Men du kan väl berätta lite mer. Mitt namn är Lars Fransén och Ted här är dessutom inte bara gitarrist i Wise & Eager, utan min son. Och heter okay. Ted Fransén. Och sen har vi Daniel Sjöstrand som är sångare. Ja. Och som sagt, vi är från det lilla samhället. Vi tycker det är lite roligt då, för det finns ju ett annat ganska känt svenskt rockband som precis just nu har avslutat en jättestor turné som är från just Rottne. Jag vet inte om du har en aning om vad det kan vara för band. Nej, Roxette. Nej, vänta. The Ark menar jag. Ja, The Ark. Det är helt rätt. Ja, jag har ju faktiskt läst eran bio, så att säga. The Ark. Jag tänkte på rätt sätt. Jag vet inte varför det kom in, men The Ark. Precis. Det var ju så att jag har ju lirat i massor av år. Trodde eller ej, jag blev 50 år i år. Så att åh fan, och jag blir 40 den 5 januari. Så. Ja, du ser det här. Åren knallar liksom på, va? Så att ja, de knallar ju på. Jag har ju sagt att det där 40 stämmer inte riktigt. Det är 25. Precis. Och 50 blir någonstans 27, tror jag. Så att, precis, ungefär så. Ja, så är det. Nej, men för att göra en kort historia lång, eller så ska man säga, för att göra en lång historia kort, så hade jag massa band i Rottne för många, många herrans år sedan. Då jag var ung och också spelade rock och hårdrock. Och okay. Då var det ett gäng unga killar som kom och knackade på replokal dag 100. Och det var just killarna i The Ark. Så att deras första rep blev på våra instrument i vår replokal. Där har vi ju följt dem genom hela deras karriär, kan man säga. Så ja, men det måste ju ändå vara ganska coolt att kunna... Ja, det är det ju. Det, visst är det så. Ja, de var ju jätteunga. De var ju 10, 12, 11 och sålde en sådär. Ja. Men då har du, vad säger man, lite bra kontakter så att säga. Man skulle ju vilja säga att det var så, men hela den här jäkla branschen runt musik har ju förändrats drastiskt i flera omgångar. Det började med att någon tog undan alla våra LP-skivor och utom någon plastskiva som bara gick sönder, och så har det ju bara gått ut för, och idag så släpper man ju skivor, säger man, men det gör man ju inte, man släpper. Men jag har pratat faktiskt med många band, jag har ju gjort över nästan 400 intervjuer.
Och de sista banden jag pratat med säger att kassettband och LP har börjat komma tillbaka. Jag tänkte komma till det. Det har ju blivit en stor revival, tack och lov, faktiskt på det på senare år nu. Ja. Att, visst är det så. Men det är ju ändå så att gemene man lyssnar via Spotify och så vidare och så vidare. Ja. Att, men det är också inom rock och hårdrock så har det blivit, och det har alltid varit stort med just LP-skivor och så vidare. Där. Man, ja. Man har väl varit lite mer analog i den genren kanske än vad man har. Exakt. jag själv lyssnar inte på så mycket skivor, fast jag har fått en jävla massa skivor nu när jag gör det här med veckans band, som du säkert förstår. Ja, just det. Och de är på en säker plats. Ja, de är det. De samlar damm. Ja, nej, men det blir ju så. Man är ju lat och människa också, va? Så att på ett sätt är det ju väldigt smidigt. Och men sen kan inte jag sitta, alltså jag kan inte sitta och lyssna på skivor när jag ska lyssna genom band, liksom. Det går inte, liksom. Nej, jag förstår det också. Det liksom blir för mycket då. Ja, jag kan tänka att man ju kanske gjorde så förr i tiden, innan Spotify fanns och YouTube. Precis. Nej, men det var ju en stor del av ens barndom att sitta och göra de här blandat kassetterna, som man kallar det då. När man satt en dag och jobbade och gjorde rent alla sina gamla MP-skivor från knaster, och sen spelade man in sina favoritlåtar. Ja, du ser ju vars mina tröjor hänger. Ja, precis. Så. Men jag har, men har ni, jag läste att ni hade släppt, det tog bara ett år eller mindre än ett år innan ni fick släppa eran. Precis. Ja, vi gjorde det på egen label, så att säga, att vi skapade oss ett eget skivbolag för att kunna komma ut med musiken snabbt. Och likaså har vi byggt vår egen hemmastudio. Och anledningen att vi kom igång med det här bandet, det var corona faktiskt. Så att, vare sig vi vill eller inte, så är vi nog ett 100% coronaband. Jag har företag och jobb och grejer, och Hedda studerat och så vidare. Men när corona kom, då blev det ett sånt stort vakuum. Så att det liksom, som sagt, man kan väl säga, jag startade ju det här för ett år sedan, Cirkus. Så man kan väl säga ungefär samtidigt då. Ja, just det. Ja. Men då är ju fan veckans band corona också. Ja, det är så. Ja, det är ju spännande. Så att det kommer ju alltid något gott, även ur tråkiga och onda saker också. Va? Så att det är ju spännande. Det gör ju det. Det här bandet har ju bara funnits i drygt ett år. Och, och ni har redan varit ute och gigga också, såg jag. Nej, det har vi väldigt lite gig har det varit hittills. Men vi är ju kort en bassist också. Ja, just det. Vänta, ni hade bara spelat in, eller bara, ni hade spelat in album men inte varit och gigga. Nej, precis. Inte mer än lite live-gig på YouTube och lite grejer då vi har satt ihop. Ja, men skulle det vara någonting för övrigt att ha live-gig på Verklandsband? Ja, visst. Det skulle absolut vara något. Definitivt. Får vi styra upp någonting, tycker jag. Ja, det får vi se till att göra i framtiden. Det tycker jag absolut, för det, vi har ju det lite till och från. Bland annat ett känt band som Mark Harbert The K har varit på min YouTube-kanal och haft ett live-gig. Ja. Vad sa du? Precis. Ja, det låter ju jättehäftigt. Ja, så det tycker jag låter som en rolig idé. Men kan ni berätta lite mer om namnet? Hur kom namnet till? Alltså, det är faktiskt en rätt rolig historia. Vi satt ju, alltså, vi började göra låtar, men vi hade inget bandnamn. Det tog säkert 2-3 månader innan vi, så här, vi har alltid haft lite bakut. Bara, men vi behöver ett namn snart, men vi gör låtar. Vi var ju så här väldigt produktiva just i början då, för vi ville få ut vårt album och vi ville skriva låtar och kul. Men sen så kom ju den här dagen när vi, men vad fan, vad ska vi heta för något? Ja, det var massa sån här, ja, nej, men vi heter något sån här, lite flummigt. Nej, nej. Och sen så här, men om vi tänker på oss själva, liksom, vad är det, om vi ska så här sammanfatta oss, då har vi liksom två gamla gubbar, förlåt pappa, och en yngling. Då har vi ju de gamla gubbarna, de är ju wise, de är ju visa, eller hur? Ja, jag är ung och ivrig, så därför är det wise and eager, visa och ivrig. Ah, det är det. Så. Exakt. Så vi har två visa gubbar och en ivrig yngling. Så än så är det inte. Ja, det var faktiskt ändå... Jo, ja, men precis.
det var lite annorlunda beskrivning, men ja. Ja. Och sen så nu i efterhand kan vi också se det som våra låtar, som också emellanåt kan vara som riktiga grova rockdängor. Och sen så ibland kan de gå ner och bli lite nästan poppiga. Så det är också lite vis och ivrig musik. Men det var ingenting vi tänkte när vi gjorde namnet direkt. Men det har ju gått och livet så. Precis. Ja. Men fan vad coolt. Ändå då har ni som en liten egen story. Ja, det har ju blivit så. Så det har då. Daniel och jag, vår sångare, har en gedigen lång bakgrund tillsammans också. Han är jämngammal och tror jag faktiskt gammal klasskompis med flera av medlemmarna i The Ark. Okay. Vi har ju känt varandra tid och otid. Jag la väl mer eller mindre stockarna på hyllan för 30 år sedan, 25 i alla fall. Oh, fan. Och då har Daniel frågat mig vid valda tillfällen, fan, skulle vi inte sätta ihop något? Skulle vi inte göra ett band någon gång? Mm. Och nu blev det ju så att det passade ihop då. Plus att min grabb som är nyexaminerad gitarrist också då behövde något att göra liksom. Ja. Men det är väl roligt att ha, vad säger man, lite far och son syssla. Det har ju blivit skithäftigt. Det är ju som ja. min fru säger det, för fan, jag är avundsjuk på er. Ni har ju så roligt ihop liksom. Jag kan tänka mig det. Men kan ni berätta lite, vad handlar låtarna om? Alltså, vad är storyn bakom alla låtar? Ni behöver inte säga alla låtar liksom. Nej, för jag kan tänka att ni har en del. Ja, vi kan ta det lite generellt, för att det är egentligen vardagsanekdoter och så vidare. Vi går inte så djupt tillbaka så att det blir massor med monster och dinosaurier och svärd och krigare och sådär. Mm. Utan vi håller oss nog mer i nutid och mer i lite filosofiskt tänkande. Det kan vara, vi har ju en låt, en tung ballad som heter King Boar. Den är ju till vår svenska myt och King Bore som kommer med åsko, oväder och så vidare. Va? Så okay. Den kopplingen finns ju där. Och sen, vad tar du? Ja, Mayflies. Ja, den handlar om livet, hur förgängligt livet är. Mayfly är ju en dagslända egentligen då, så parallellen med att man bara lever en dag. Och det är ju lite intressant att tänka så, att man bara lever en dag. Att man tar varje dag på allvar någonstans. Att man gör det bästa varje dag. För vem vet, det kan ju vara den sista. Exakt. Att det är lite så. Och vi har någon låt som också handlar om vår sångare Daniel som fick en katt som gick bort. Nu var den 15 år, så det var väl en hög ålder. Men det drabbade honom mycket hårdare än vad han trodde. Att en liten katt liksom kunde bära så mycket sorg. Så att det blev en låt kring det. Så att, nej, vi skriver nog precis vad som helst. Men också försöker få in det så man kan tolka det på sitt sätt. Att den som lyssnar kan ändå liksom känna med i det. Va? Så att, ja, men då förstår jag. Men alltså, jag gillar ju den låten som jag spelade. Som sagt, har jag glömt namnet igen? Ja, Delevate. Tack. Den gillar jag jättemycket, och den har jag även lyssnat på i efterhand utan att spela i radion, så att säga. Ja, vad kul. Jättekul. Så, men om du fick säga, liksom, vad gör så att ni sticker ut i mängden från andra band? Men det är nog det att vi kommer ifrån att vi har som gedigen musikbakgrund och att vi har spelat i massor med band. Jag menar, jag har förflutet ända bak till mitten på 80-talet. Vad sa du nu? Jag har förflutet i band ända tillbaka till mitten på 80-talet. Så att det finns ju en gedigen musikbakgrund. Och jag vet, du fick tips om oss utav Björn Englén. Ja. Gammal god vän till mig. Och det är till och med så att i hans band Soulsign var jag med i ett väldigt tidigt skede. Då drog jag över till USA ett par år efter att Björn gjorde det. Så att då har vi knytpunkter däremellan. Så att jag tror det som verkligen visar sig i vår musik är att vi har influenser från alla jävla möjliga håll. Om man får svära lite. Ja, du får absolut svära. Det kan vara pop och det kan vara rock och det kan vara death metal. Vi sätter inget epitet på det eller något. Utan för oss handlar det om att få ihop våra låtar. Och, ja, fortsätt du. Ja. Och sen så är det så också att jag som är den som besitter så att säga minst erfarenhet i musikvärlden har ju ändå sedan jag var 7 år spelat ihop med min pappa. För att jag och pappa har ju spelat i, ja, ska man säga, 13 år. Liksom så här halvt seriöst till att bli seriöst. Liksom, att du och jag ändå samspel på ett sätt, så att säga. Så att
vi må vara ett nytt band så att säga, men vi någonstans är väldigt samspelta på väldigt kort tid. Mm. Och så är det också så att våra låtar är väl lite så här, vi har inte massa gitarr, vet du det, pålägg eller vad man kan säga. Och vi har inte heller så mycket, jättemycket stämmer och sådär, utan vi försöker hålla det rätt så simpelt med en bas, gitarr och trummor och sång. Så försöker vi göra så mycket vi kan av det. Så här, vad fan, men ifall, alltså för många kan ju tänka sig att vi har massa gitarrstämmer, men vi tänker lite så här, hur kan basen samarbeta med gitarren på ett sätt där det bildar maximalt med ljud, om man kan säga. Så att vi försöker hålla det simpelt, men på vårt sätt, så att det liksom, ja, blir Wise Neger. Nej, men jag, som sagt, ni gör det jävligt bra. Jag hoppas att ni kommer ut och börjar gigga snart så att man får chans att se er live. Ja, men verkligen. Det är bara det. Vi behöver en basist och på platta som kommer släppa nästa år. Sen så har vi tillräckligt med låtar så att vi får se ifall det börjar. Jag vet inte om ni vet det, men vi på Veckans Band, vi gör ju även delningar. Om ni söker musiker så kan vi dela det på Veckans Band och överallt, liksom i radion, vars vi vill. Liksom. Ja, precis. Det är jättebra. Vi får se när det blir aktuellt, för vi ska släppa vår andra platta nu nästa år, och är målet. Och det är väl efter där som vi kanske kommer ta oss och fundera på ifall det är dags att ut och spela. Vi får se det med tiden. Men, ja, men det... absolut, vi vill också ut och spela snart. Ja, det hoppas jag. I vår lilla studion. Ja, det kommer. Så, du har ju spelat i en massa olika band, tänker jag. Jag antar att det är du. Ja, ja, precis. Så vill du berätta lite om det? Ja, det har ju varit faktiskt allt från... Det började såklart med hårdrock. Det är ju liksom så man kommer in i det här. Och inte minst spela trummor. Det är ju det häftigaste instrumentet av alla, tycker jag, som trummis då. Och just trummor och hårdrock går ju varann verkligen hand i hand. Så att det har varit diverse hårdrocksband och så vidare, och något band som drev åt rockfolkmusikhållet och faktiskt ett som var nästan ännu mer folkmusik som hette Fä. Vi hade en liten turnérunda runt Sverige faktiskt i mitten på 90-talet. Oj. Det var väl därefter sen som jag mer eller mindre stannade av min musikkarriär lite grann för att bilda familj och driva företag och göra lite annat. Sånt som kan komma i vägen i livet. Och det vill jag väl också säga till alla att man kan ju faktiskt idag ha ett rockband på väldigt, väldigt många olika sätt. Och det är en fördel. Inte minst den digitala världen och så här. Du kan ju ha en gitarrist i Tyskland om du vill och en basist i USA. Jag vet, jag pratar med ett band. Känner du till The Lightbringer of Sweden? Ja, det gör jag. Jag vet. De har ju sångare i Tyskland liksom. Så. Ja, precis. Så det finns ju många fördelar och det gör ju att du faktiskt med bara ett gott intresse och mycket musikengagemang kan hålla liv i ett band på ett annat sätt än vad du kunde förr. Exakt. Det är himla kul. Det är himla kul. Och vi både spelar ju in och producerar och mixar allting själva här. Det är coolt. Ja, och jag kan ju meddela att innan vi startade Wise Neger, jag är lite sån här som gillar lite analogt, om vi kan säga så här. Så att jag har varit lite emot så här. Du säger att vi sitter med digitaltrumma och sådär. Så att det var ju så att du hittade ett digitalt trumset som skulle vara väldigt bra. Och jag var ju väldigt svår. Så här, jag tänkte, fan vad kör digitalt. Jag vill ha det här rundgången när jag vill ha det här. Så jag var ju väldigt, skeptisk precis. Alltså så här med hur kommer det här gå liksom. Men jag blev faktiskt positivt överraskad. Och det är mycket tack vare det också att det går så snabbt. Vi behöver inte mycket upp några trummor och snubbla över mycket och hålla på med ett mixerbord och så här. Utan vi kan ju i princip... Som vi gjorde nu i början. Sen så spelar vi in det och så blir det en låt. Typ. Ja. Kortfattat. Så att det är väldigt lätt och det låter väldigt bra. Mycket bättre än vad man tror. För vi har ju vissa som vi inte ens förstår att det är. Vi har ju ingenting som är analogt. Ja, sången då, men knappt. Alltså så här som är på plattan. Utan vi spelar in gitarren via ett ljudkort. Och trummorna är ju digitala. Och det går väldigt snabbt och låter väldigt bra. Så att det är också därför det har gått så snabbt att spela in platta. Nej, men du spelar ju in en platta på mindre än ett år liksom. Så. Ja, men precis. För det, precis. Och vi gör så ibland när vi har gjort en låt och har delarna. Så bara, men vi spelar in och så minns den liksom så här till nästa gång. Och många av tagningarna är ju sådana att ja, då satte vi låten. För vi gör ofta så att vi spelar in trummorna
sätter vi trummorna så kan jag lägga en ny gitarr på det om det behövs. Så sen så lägger jag en bas och sen så får Daniel sjunga. Och sen så är låten färdig. Den ska mixas och sådär. Men liksom, alltså kortfattat så är det så vi gör. Ja, men coolt. Men ja, är ni beredd på 10 snabba? Ja, ja, men du kan ju ta, kan vi köra varsin gång eller hur gör vi? Ja, vi kan köra varsin gång om ni vill. Ja, kör med det. Vilken var den första skivan du köpte för egna pengar? Det var Peace of Mind med Iron Maiden såklart. Herregud, vilken platta. Riktigt bra skiva. Ja. Vill du höra så en kort grej till jag tänkte på? För att den första skiva jag fick i hårdrockssammanhang, det var min gamla farmor som jag tvingade att gå och köpa Wasps I Wanna Be Somebody till mig i julklapp. Ja, hon var något förvånad när hon kom till skivbutiken på den tiden och fick hämta ut en skiva med en blodig gubbe som tuggade på ett köttben. Men det är ju en rolig anekdot sådär, va? Jag kan tänka mig det. Ja, men det är ingen dålig skiva ändå. Nej, det är det faktiskt inte. Så men ja, vilken låt önskar du att du har skrivit? Ja, men det pratade vi om faktiskt häromdagen. Vi var rungande överens om att såklart Hotel California. Är inte det en fantastisk låt? Så sliten som den är. Men den är jävligt sliten. Ja, men den är fantastisk som komposition. Alltså det är helt otroligt. Ända till det stora lyftet och det fantastiska gitarrsolot och alltihopa. Jag tror det håller jag med om. Det ja, jag var med. Så vilken är den bästa skiva som har släppts? Alltså både jag och pappa är lite överens. Vi brukar sällan lyssna på i dagsläget studioplattor. Utan vi är mycket för liveplattor. Där det ofta kanske blir lite fel, vad kan man kalla det, lite skräpigare. Alltså där det är lite mer, som vi ser det, själ och känsla. Det är inte så överspelat och sådär. Mm. Så att jag tror, vi snackar också om det, så att vi har live, nej vad säger jag, Made in Japan med Deep Purple. Är nog den som är live. Den är ju live och den är väldigt livig och samspel. Eller ja, håller du med om det? Nej, jag håller med om det. Och andra klassiska livealbum som Live After Death 1985, Iron Maiden och likadant Scorpions gav ut någon Rainbow också. Ja, det, nej, just nu är vi nog inne i live-skivor och live. Men live är inget fel. Har ni sett Manowar när de är live i Portugal? Ja. Det är jättefräckt. Ja. Asgrymt. Jag ska skicka dig efter intervjun en länk till ett av mina band som jag jobbar åt som manager. Vet ni om ett band här från Peter som heter Mark Machine? Jag tror jag hört talas om dem. Ja, de jag kan skicka en länk efter intervjun. Ja. Ja, det blir jättebra. Så vilken är den bästa konsert ni har sett? Ja, den kan jag svara på. Det var faktiskt med pappa. Pappa har snackat om det där bandet. Det var på Sweden Rock. Och så snackade pappa, det var ett band som heter Rush. Och som pappa var väldigt inspirerad av. Det är ju massa rytmer och coola låtuppbyggnader. Mm. Så att jag visste då inte vad det var. Men vi stod, jag tror vi ställde oss framför stora scenen typ 2 eller 1,5 timme innan konserten började just. För vi ville verkligen vara längst fram då. Och jag visste inte, vad jag har hört någonting på Spotify. Så. Men det var nog det mäktigaste jag sett. Och sen ihop med pappa. Det är ju verkligen ett klassiskt rockband, Rush. Det liksom är ju bland det första. Ja, Rush spelar vi mycket. Ja, tillsammans med Black Sabbath och Led Zeppelin och de här riktiga gamla rävarna. Och inte minst Deep Purple heller. Då, för precis. Så tycker vi. Och vi hade ju turen att fick se, för det var ju på sista turnén där innan deras trummis Neil Peart tragiskt gick bort och i cancer. Usch. Så nu är de ju inte ett komplett band. Däremot så såg vi dem på den här precis till Stephen Hawkins. Taylor Hawkins vet jag kanske. Ja, nej, men nästa fråga kanske ni inte kan svara på genom att ni inte har haft ett gig, men jag kan ställa den ändå om ni vill. Ja, gör det. Det är liksom, vad är det konstigaste stället du har varit och uppträtt på? Ja, då har jag ett gigminne med bandet Fär då. Där vi fick ett gig, det är inte så konstigt, vi fick på en MC-klubb. En jättestor MC-klubb utanför Eskilstuna. Jag behöver inte nämna några namn, men det var väl typ 1500 pers
i publiken. Dels så fick jag en kille som satte sig jämte mig när jag spelade trummor. Så jag satt och försökte spela trummor och satt han och pratade och drack öl med mig samtidigt. Så det var ju lite speciellt. Men ännu värre blev det efter spelningen, så var jag ändå inte full då. Det var ju alla de andra. Så det var ju, de låg ju, ja, det hände massor med grejer. Någon stod och kissade där och någon gjorde någonting. Men de hade en klubbstuga, så den gick jag in i. Och så var jag ju kissnödig. Och så, ja, fan, nej, det var fullt på toaletten. Så kommer deras president och de som, presidenten för MC-klubben som hade arrangerat den här kvällen. Ja, följ med mig, sa han. Ja, okej, så då gick vi upp. Och så gick vi upp på övervåningen. Och där var lite mindre folk. Då öppnade han bara ett fönster. Och så ställde han sig där och pinkade. Och så sa han det till mig att du får ställa dig bredvid här. Fan, kan jag göra det? Tyckte jag, det är ju lite pinsamt att stå och pissa ut genom ett fönster. Men lagom som han blev klar, så ja, jag får väl göra det då, för jag var ju så jävla pinknys, så då började jag pinka. Och då började han sig framför mig och säga så här: fan, du är perfekt, då passar jag på att tvätta händerna här lite. Han böjde sig alltså fram och tvättade händerna i mitt kist. Så att det sammantaget blev väl en rätt så speciell, ett speciellt konsertminne. Det kan jag tänka mig. Ja. Och sen, nästa dag skulle vi åka vidare på en annan konsert, men det var bara halva bandet som fanns kvar på stället. Så att det blev, ja, det blev nog fest framåt nätterna små timmar därefter. Så. Jag kan tänka mig det sådär. Speciellt minne man kommer aldrig glömma. Nej, precis. Så vad är ni mest stolt över i ert band? Ja, men det måste jag ju säga, att jag är mest stolt över dig, Ter. Fantastisk gitarrist, bara 21 år gammal och stort musikaliskt sinne och fantastiskt driv då, på tal om namnet Eager där, Wise and Eager. Och sen är jag väl stolt över att vi faktiskt gör så mycket låtar. Vi har ju nästan nu gjort klart vårt andra album. Vi har skrivit 9 låtar som vi håller på att spela in. Så att det är bara ett par låtar till, så har vi album nummer 2 klart. Och som sagt, vad vi började i januari 2001 med det här bandet. Så att det är väl 2021. Jag vill påpeka, jag var föddes 2001. Så att, jag tror det sa 2021. Nej, skit i vilket. 2021 gjorde vi plattan. Okej, så nämn en skiva som folk inte tror att du lyssnar på. Oj, nej. Du får börja. Jag måste tänka lite. Återigen, fruktansvärt allätare. Jag har till och med hört någon fräck låt med Britney Spears som jag tyckte var lite kul, till märklig, konstig jazz, till jag vet inte. Så att, jag tror inte det skulle vara att jag kanske gilla Tintin då. Det kanske är konstigt. Tintin tycker jag fortfarande är häftigt, trots okay. att jag är gammal. Ja. Du menar Tintin-serien? Serien, ja. Lyssna på dem. Ja, men serien är helt underbar. Ja, den är ju det någonstans. Nu har jag inte det direkt med musik att göra då, men nej, men alla som känner mig vet att den där killen, han lyssnar på precis allting. Det finns något i det. Alltså, när du nämner det, alltså jag brukar lyssna mycket på gamla, vad kallar man det, så här tv-programsintron. Typ Ica i rutan, ja, boktipset. Och, alltså jag är ju bara 21 år, men den musiken är de, liksom, det är så jävla vackert. Nej, men det är bra kompositioner, så här lite lagom flummig. Det kan vara allt från psykedelisk musik till blues 12 och typ. Så det är lite så här, lite sånt tycker jag är kul. Men om man ska nämna musik då. Jag är lite också att när jag vill få väldigt mycket inspiration, så brukar jag ofta lyssna på något som inte är kanske rock'n'roll eller så där, utan då lyssnar jag på Esbjörn Svenssons trio. Det är ju ett jazzband. De är ju 3 stycken. Just då, det är bas, piano och trummor. Och vad de får ut av det, det är väldigt inspirerande. För vi är också en trio. Visserligen lite rockigare och med gitarr och bas istället. Men det är väldigt kul att höra hur de får ihop det. Och de verkligen tar upp låtarna till väldigt mycket driv, till att de ger dem till att det knappt hörs. Så det är väldigt intressant. Ja. Okej. Kan du nämna, vad är det märkligaste som har inträffat under en konsert som ni har varit på? Alltså, det är ju en grej. Jag är ju inte, alltså, jag tar den. Det är faktiskt inte en konsert på det sättet, utan det var när jag var på min skola. Tillbaka med New York då, om vi ska ta det. Mm. Då var ju Ola Salo på besök på min skola. Och jag visste vem han var då, och så vidare, för pappa har ju pratat om det. Så att jag var ju i lärarrummet när han kom. Han skulle ha en sån här workshop.
Då sa jag det, hej Ola, jag tror du känner min pappa, sa jag. Han bara, nej, men vem är det? Ja, men du vet Lars. Jaha, Fransan, sa han. Och, ja, jag måste kolla på det. Så han satt och glodde på mig typ en minut utan att säga någonting. Och sen så efter det så tänkte jag, fan, jag måste kontakta pappa och fråga ifall han kan komma. För det skulle vara jättekult ifall han kunde få träffa sig efter så här 30 år liksom, tänkte jag. Så det skulle vara jättekult. Så pappa sa, jag kommer. Och lagom till jag skulle upp på scen då, så skrev pappa att, ja, men nu är jag här. Så jag skulle gå och öppna då. Så hörde jag hur våran låt började spelas på scenen. Så tänkte jag, satan. Så jag var ju tvungen att springa in då. Så lagom när pappa kommer in och jag springer där de ska träffas. Så snubblar jag på golvet och gör en faceplant och drev in gitarren i golvet. Och inför hela skolan, Ola Sal och pappa. Så att jag tror han minns det. Det var inget konsertminne, men det var väl ändå något konstigt ändå. Ja. Ja, det var en historia det. Gitarren höll och så gjorde du också. Och du gick stolt upp på scenen och spelade låten sen med bandet som du hade där. Det var någon typ av examination. Ted har ju gått på en musikskola nere i Tingsryd. Ja. Academy of Music and Business tror jag den heter. Mm. De drivs lite lektion där nere. Vi har ju en, jag vet inte om jag avbröt dig. Nej, det är lugnt. Okej, okay. Vi har ju en part till och det är att alla band som är med här får ställa en fråga till nästkommande band eller random band, vi säger. Och så den fråga ställs då till nästa band som kommer. Så vi har faktiskt en fråga från förra bandet till er. Spännande. Så är det svårt att starta upp ett nytt band från grunden? Både ja och nej. För oss gick det ju himla lätt nu då, förutom att vi avsaknar av basist. Mm. Men man kan ju starta igång ett band på så många sätt idag. Är du gitarrist, då kan du ju faktiskt med dagens teknik lyckas spela in dina låtidéer, lägga på trummor och få igång det. Så att just om vi nu bara pratar starta band är ju förbaskat enkelt. Men att få igång ett band, alltså att du nu tror att du ska komma vidare ut i replokalen, du ska släppa en platta, du ska komma ut och få spelningar och så vidare. Det är nog tuffare än aldrig förr, tror jag. Och det är ofta dåligt betalt på gig och det är svårt att få gig och det är svårt att få lyssningar i radio. Det är svårt att bli uppmärksammad på. Det är ett sånt stort utbud idag och alla kräver sin plats på något vis. Så att, lätt att komma igång men svårt att ta sig vidare till steg två. Det är det. Vill ni ställa en fråga till nästkommande band? Ja, men det kan vi väl göra. Har du någon fråga på gång, Ted? Nu brukar jag köra så här att jag brukar inte avslöja vilket band det blir. Det får ni helt enkelt. Ja, men det, vi ställer den bara helt allmänt. Och det spelar inte någon roll vem som får den här frågan. Utan, hur viktigt är känslan alltså när ni spelar i ett band? Hur viktigt är känslan att ni funkar och känner liksom den här gemenskapen i bandet? Att jävlar det, att här satte vi den här låten så det stängde liksom. Det är en fråga. Det kan vara lite intressant att se. Det är en bra fråga, tycker jag. Och till sist, vill ni säga någonting till alla som kommer se den här intervjun? Hej! Hej! Det är väl trevligt att säga hej till folk som... Nej, vi vill väl bara säga rock on. Alltså att vi är stolta att vi har så mycket rock och hårdrock i vårt svenska avlånga, långa land. Men nu då kallt i norr och fortfarande solsken och sommar här i söder. Det är väl det som är det coolaste, tycker jag. Att vi får hålla ihop alla svenskar. Och det är väl vi ett band som driver för. Tänkte på det, Ted spelar i ett annat Växjöband. Har konsert här nu till helgen. Som heter Shout. Som också har gett ut ett par plattor. För detta medlemmar från Scams nere i Växjö. Att vi försöker bjussa på massa saker. Hjälpa varandra. Att är det någon som behöver en trummis någonstans eller en gitarrist. Vi ställer gärna upp. Och det är någonting vi vill också gärna föra vidare. Det här att vi behöver inte liksom dela in oss i lag och så vidare och så vidare. Jag vet, det gick ju en rätt så nyligen en dokumentär på tv där man pratar om olika. Hur var det här? Och det var i Göteborg var det massa band som gjorde saker. Vi tycker att nu är det fast en dags att vi via nya medier och så vidare, att vi jobbar tillsammans hela landet på alla fronter ihop. För att ju fler vi är som gör bra musik, ju bättre är det för oss allihopa. Mm. Ja, men det håller jag med om. Men om ni inte har någonting mer att tillägga så stoppa inspelningen.
Det tycker jag låter vettigt. Hej då.